Hej allihopa och välkomna till en ny video! Vi ska göra en, vad heter det? En smaktestnyhetsvideo. Ja, så kan man säga. Vi ska testa nyheter igen helt enkelt. Och vi har ganska mycket chips. Ja. Men jag tycker att vi kan ju redan börja presentera allting. Vi visar. Det är chips, dricka, godis. Jag börjar med chipspåsen. Den ser ut så här. Mm. Det är gårdschips, limited edition tror jag det heter. Mm, limited edition. Brynt smör och kantarell. Yes. Ja, brynt smör och kantarell i alla fall. Sen har vi en dricka. Det låter skumt. Ni ser nog. Nej, jag ska... Ja, kanske. Ja, jag ska visa. Den heter Trocadero-must. Ja. Alltså Trocadero och must blandat. Men det ser ju inte ut som vanlig Trocadero heller. Det ser, nej, men det ser ut som en blandning typ. Men det ser ut som must i färgen. Fast kanske lite ljus must. Ja, lite ljusare. Den här det kan fanns i Zero också. Ja, men jag valde. Jag fick det. Så vi tog den. Trocka must. Mm. Ja, okej. Okay. Då blir det. En till chipspåse. Ja, och det är Estrellas chips. Brynt smör och chili. Alltså brynt smör. Vintersmak. Ja. Nej, men stod det där? Ja. Nej, vinnarsmaken av chipsvalet stod det. Uh-huh. Så att folket har sagt sitt nyhet, vinnarsmaken. Så den ska vi testa i alla fall. Ja, jag antar att ändra så har det ju varit något sånt där. Jag vet faktiskt inte. Ändra så har det ju varit någon röstning och den är framröstad som vinnare. Eller så är det alltså folket som det står. Att man, för så kan det ju vara ibland att man får komma in med olika kombinationer som man vill att de ska göra chips av. Och så blev det den som de gjorde. Okej, men jag törs inte svara på vilket. Sorry. Ja. Hur som helst så var det brynt smör i båda dem. Ja. Men ja, vi får se. Jag kör väl den tredje chipspåsen direkt då. Den är från OLV. Så vi har alltså en gårdschips, en Estrella och en OLV. Ja. Och det här är a creamy jalapeno is born, står det. Men det ser ut som att det också är lök på framsidan. Men det samtidigt heter det i alla fall. Ser det ut som sour cream, tycker jag. Mm. Vi får se om okay. Den är bra. Då har vi en chokladkaka. Och det är inte så ofta vi har chokladkakor. Nej, inte jätteofta. Men i alla fall, det är... Vad står det här? Winter Limited. Det är en mannaboss då. Det är som sagt en julchokladkaka. Mm. Med äpple och kanel. Yes. Själv så vet jag inte vad jag tycker, men det låter väldigt härligt ändå. Ja, men alltså äpple och kanel är ju gott när man blandar det i äppelpaj eller så. Men frågan är hur det är ihop med choklad. Ja. Okej, nu har jag en liten hemmakvällburk. För jag ska visa vem idag är det... onsdag, spelar ingen roll, men de här släpptes idag på hemmakväll. Och det är alltså, de är i lösvikten bara, ser ut nästan som kinapuffar. Fast det är tutti frutti godisar med chokladöverdrag. Och det är fyra smaker, det skulle vara passion, det skulle vara hallon, citron, citrus tänkte jag säga, citrus, kaktus, lime och så citron och vanilj. Men när man tar så här en halv skopa lösvikt så vet jag inte ens om jag har fått med alla smaker. Men vi testar tutti frutti med chokladöverdrag helt enkelt. Okej, jag vill redan börja. Men du har en sista sak att visa. Eller har du visat alla? Den är du kvar att visa. Det här är Haribos sura björnar. Mm. Och jag åt en sån här häromdagen, fast utan surt, utan bara vanliga. Och då såg jag att man ser liksom smakerna här, alltså. Här bak. Där på de björnarna. Ja, och då är det citron, jordgubb, grönt äpple, apelsin, hallon och ananas. Mm. Sex smakar det. Vi kommer inte smaka på alla sex utan vi bara tar. Nej, alltså vi tar typ en var, tänker jag. Ja, något sånt. Men nu kör vi igång. Ja, och jag tänker att ska vi börja med chipsen? För jag har många. Vi har många chips. Men ska vi ta någon av brynt smör? För vi har två med brynt smör. Mm, då kan man det. Okej, men jag väljer de här då. Mm. Brynt smör och kantarell. Yes. Och jag brukar ju vara när det prasslar så det kommer prassla. Mm, vad gott det har lite. Gör det, chipsen. Det är bara, alltså det, de är inte räfflade, de är bara vanliga platta.
Men gårdschips, de är ju alltid så här lite tjockare och lite mer krispiga än ett par vanliga lättsätt och det andra, eller hur? Mm. Du var det ett litet för säkerhets skull? Ja. Sen ja, vi hade sist att lämna har jag lärt mig att jag ska inte börja med stora för att det smakade inte gott. Nej, de var inte bra. Men nu kör vi dem. Men nu kör vi i alla fall. Alltså jag älskar ju kantareller. Men det här tyckte jag inte var... Jag tyckte inte det var gott i chips. Jag tyckte det var... Inget jag skulle köpa igen. Jag hade inte kunnat köpa dem. Men om det typ hade varit borta och någon tog dem hade jag kunnat ta dem. Men tillsammans på den här påsen kommer vi ju säkert äta upp. Det är inte så att jag kommer slänga dem. Nej. De måste ta med. Men... Vi ska göra betyg då också. Mm. Och jag ger 3 av 10. Skulle faktiskt säga precis samma sak. 3. Mm. Nej, ingen vidare. Okej. Ska vi ta... Vi tar en chips till. Vi kör den här. Creamy jalapeno isbord. Den är... varning för crusher. De är så här smalräfflade. Varsågod. De luktade smaklöst. Alltså ingenting, eller? Typ nej, det är inte så mycket överhuvudtaget. Mm. Det är inne på tungan. Tycker du? Ja. Nej, det tycker inte jag. Alltså. Jag är okej. De var bättre än de andra. Men de är lite starka efter. Du sa att brände på tungan. Ja, men jag känner faktiskt lite. Det alltså jag bränner ju inte, men det, alltså, det är lite starkt. Mm. Nu gillar ju du och jag sagt också, men jag tyckte absolut att de här var bättre än de andra. Mm. Jag säger 5. Jag skulle nog inte heller köpa den. Säger du också 5? Jag skulle inte nog köpa den igen, för det finns andra som är godare, men den var absolut helt okej. Okay. Mm. Vad kör vi nu då? Ska vi ge oss på dem, tutti frutti? Ja. Mm. De vill jag helst ha. De har ju alltså 2 olika former. Så där ser man ju att det är 2 olika smaker i alla fall. Den här är lite mer avlång. Och så är det en som är lite mer rund. Jag vill börja med den här. Då tar vi en rund. Så får vi se om vi kan liksom känna om det är någon av de här smakerna som... Citron, vanilj, hallon, citron, kaktus, lime eller passion. Mm, den här var god. Ni vet de här små glassarna i glassbilen? Jag tror. Mm. Blå pinnar. Ja, jag vet ju vilka du menar. Den gula glassen där. Den smakar klassikerna. Mm. Det har du helt rätt i. Det måste vara person då. Eller vad kan det annars vara? Vi tittar på en lapp här där jag har skrivit upp smakerna. Om ni inte undrar varför vi sitter och tittar ner. Men vilken kan det vara då? Kaktus lime då? Mm. Jag vet inte. Men... Jag tyckte den var god i alla fall. Ja. Ska vi ta en avlång nu då? Jag ger den. Ska vi betygsätta varje? Ska vi inte ta helheten av påsen? Nej. Ja, jag tyckte 8. Nej, 7. Mm. Vi hade ju ändå kunnat äta dem för de var goda. Ja, nu har vi en avlång då. Nej, inte lika god. Då är det kan man få smak. Den är lite rosa. Det är inte säkert att din och min är samma heller för den delen. Jag tror mina hallon. Hallon citron. Mm, hallon kan det faktiskt vara. Men jag tyckte inte den var så god. Inte heller. 4. 5. Vad ska vi ta nu då? En rund till eller en avlång till? Vi får ju chansa och hoppas att vi inte får samma. Mm. Vad tog du en rund? Mm. Det här var mycket mjukare än den andra. Min första var ganska seg. Den var jättemjuk. Jag tror jag fick samma. Fick du? Det fick inte jag. Kolla. Ja, kanske. Då jag fick samma. Mm. Men hur som helst. Jag skulle rekommendera er att prova de här. Rekommendera er att prova de här när ni är på hemmakväll. Mamma, jag ska äta upp dem. Nej, inte nu. Men att ta i lösvikten i alla fall. Det kändes som en bra blandning tutti frutti och choklad ändå. Men jag gillar nog de jag fick ju bara 2 olika smaker. Mm.
Okej. Jag gillar mest de runda faktiskt. Mm. Men absolut bra. Nu la du armarna här i någon choklad som kom på bordet. Ja. Så. Så jag fick samma så den var typ 7 tror jag. Jag tror det. Mm. Ha, vad ska vi ta nu då? Kasta de här kanske eller? Mm. Eller vad vill du? Något men ja. Och då är ju det som sagt, vi provar inte alla 6 smakerna men. Är det någon färg? Du ser ju här bara vilken färg du ska ta på björnen för att få en viss. Vilken skulle du vilja testa? Mm. Ah, jag tänkte också det här, vit eller röd då, för jag skulle, men det är svårt att se vilken som är hallon eller vilken som är yoghurt. Jag vet inte som hallon. Mörkast röd är yoghurt ser ut som. Ska se här vad vi kan hitta. Jag fick en ananas. Det var ananas. Då tar jag en som är hallon eller yoghurt då. Det är ju bara så här vanliga björnar och så är det så här surt på dem. Mm. Var den god? Mm. Det här var nog hallon. Mm. Mm. Alltså. Helt okej. Okay. Godare än vanliga. Vad var det här? Ja men, jo, men de vanliga smakar jag nog av det här igen. De är också helt okej. Okay, men. Mm. Ja, kvar om du vill smaka. Alltså det är inget jag skulle gå och köpa. Och som jag går i affären. Det finns ju kopiöst mycket godis. Då skulle jag ju inte prioritera att ta en sån här påse. Kanske. Ja, kanske. Men du gillar ju sånt lite mer. Ska du ta en till nu? Ja. Mm-hmm. Jag vill smaka jordgubb. Okej, då tar jag den här orange. Vad kan det vara? Apelsin. Mm. Men du betygsatte inte din ananas. Inte ju heller. Nej, vi kan göra det med den. Mm. Min ananas får nog en stark 6 ändå. Mm. Ja, det hade någon, jag säger 5. De bara, ett okej, men inget. Nu har jag apelsin. Jag tog jordgubb och den för 4. Nej, apelsin. Den var faktiskt lite sur. Den liknade att du drar här på mig, så. Mm. Medan vad jag gjorde på den andra, den tyckte jag inte alls var sur. Men den här tyckte jag ändå var god. Så jag vill säger, inte äta upp den här. Nej, behöver du inte. Jag säger 6 på den. Mm. Så påsen i snitt får ju typ så här 5 då. Eftersom du går 4 och jag 6 och 5 så. Så nu är det min tur. En medelmåttig påse. Ja. Helt enkelt. Vad ska vi ge oss på den nu? Ja, jag börjar bli lite törstig. Mm. Vad var lätt den var. Jag hade öppnat den innan så det inte skulle pysa. Jaha, okej. Okay. Trocka must, helt enkelt. Nej, gästerna först. Inte gästerna först, okej. Okay. Jag är gäst i mitt eget hus. Just. Det räcker nog, jag tror inte att jag kommer vilja ha några mängder om man säger så. Inte. Nej. Jag tror den här kan vara god. Lukta får du känna om du tycker att det luktar. Julmust. Mm, det vill lägga till jul i alla fall. Det luktade faktiskt mer julmust än Trocadero i alla fall. Mm, vad säger du? Mm. Försmaken är julmust. Eftersmaken. Det är bara pyttelite julmust i början typ känns det som. Och sen resten är Trocadero typ. Mm, lite så faktiskt. Du har helt rätt. Mm. Jamen. God. Ja men den är ju helt okej. Okay. Jag hade ju tänkt att den skulle vara. Ja, jag hade också kunnat köpa den. Men jag ser liksom ingen vits med den. Jag kan ju lika väl köpa julmust och Trocadero. Men kommer vi någonstans och den här är så kan jag absolut dricka den. Jag trodde att den skulle vara hemsk. Ja, för jag tyckte inte den var hemsk alls. För att allt ljuset ändras nu, men det är så här sol och sånt. Sol och morgon. Ja. Nej, den var helt okej faktiskt. Just, den var god. Bättre än vad jag trodde. Skål på det. Du skålar min hand. Jag vet inte vad det fingrarna åt min tork. Ha, men nu har vi kvar en chips och en choklad. Ska vi ta en choklad då, eller? Nej, du vill ta chips. Ja. Ta chips då. Har du det? Och då är det brun smör och chili. Och varning för flasher. Slutar det gott? Men du, nu ser jag faktiskt här nu, här bak, så står det så här, chipsvalet 2022. Sveriges snacksälskare bestämde smaken. Över 90 000 inskickade bidrag blev till 5 finalister. Som man då, efter en omröstning bland Sveriges snacksälskare,
De som var i final var parmesan havssalt, cheddar jalapeno, koriander, sour cream och chili, choklad och havssalt och den här då, brynt smör och chili. Choklad och havssalt. Och då vann den här. Så den är alltså då 90 000 inskickade bidrag och det här blir vinnaren. Jag hade velat prova choklad och havssalt. Ja, men nu testar vi om den här är så bra. Och den är från Göteborg. Chips från Göteborg, ja. Men jag tror på den här. Jag va. Luktar lite på den. Det luktar verkligen brynt smör. Nej, men så här. På själva chipset. Det brinner faktiskt på mitt tunga. Ja. Det smakar våfflor, men ändå inte. Nej, jag är besviken. Jag hade förväntat mig mer. Jag känner igen smaken. Jag har en kaka. Du gillar den inte, jag gillar den. Perfekt. Jag tyckte inte den var... Då var den här bättre. Nej. Vad ska vi ge i betyg då? 9. 9? Så mycket. Jag måste fan inte se om du känner vad du känner som inte jag känner. Försmaken och eftersmaken. Det smakar kaka. För mig smakade det bara... Sådär, typ. Nej, jag tyckte inte den var bra. Eller, helt okej. Okay. Men 5? Vad säger du? 9. Ja, 9 sa ju du, ja. Ja, men då går vi på sista. Oh my god, vad gott. Marabos. Vinterlimitint. Äppelkanel. Får vi se om det är något att ha. Nu har vi gjort samma tabbe som vi gjorde förra gången vi hade med choklad. Vi har inte haft den i kylskåpet. Nej, för du gömmer ju allting i din garderob. Ja, jag vet hur mitt godis är omställe. Just det. Whoopsie. Whoopsie. Okej, okay. Vanlig klassiskt Marabou-ruta. Jag kanske råkar försäga mig lite. Att du hittar min godisgömma. Den är så crunchy, den är krispig inuti. Det bitar. Kolla, det är nog. Men ser du? Alltså. Jag kan inte säga vad den smakar, jag kan tycka mer appetit. Jag tycker den smakar mer äpple än kanel. Så när det inte direkt någon kanelsmak, men äpplesmak är det ganska mycket. Nu, jag känner äppelpaj. Lite, men jag känner mig väldigt negativ nu den här gången. Det är inte mycket jag har jättebra poäng. Men nej, om jag ska köpa Marabou, jag kommer hålla mig till min switchernöt. Det här var ingen höjdare. Alltså möjligtvis om man har så här i december, man har lite vänner på glögg. Man tar fram att den känns mer såhär vinter, så. Men jag skulle inte köpa den till fredagsmyset liksom. Alltså jag har ju ingen såhär favorit, men jag brukar köpa min Oreo. Dime, Schweizernöt. Och nu kanske denna. Ja, tyckte du? Ja, jag hade kunnat köpa denna. Men... Jag ger den en 4. 7. Okej. Okay. Det tyckte vi olika. Så min favorit idag var de här. Och Miras favorit var Estrellas brynt smör och chili. Rekommendation. Ja. Men, och du tyckte inte chipsen var? Nej, jag vet. Det är konstigt att jag tyckte en godis var bäst den här gången. Det brukar inte hända. Och nu när vi hade 3 chips trodde jag garanterat att det skulle vara en chips. Som var min favorit, men det var det inte. Men den, överraskningen var den här. Faktiskt, den trodde jag ju skulle vara kass. Men den var helt okej. Okay. Vilken är din överraskning? Mina överraskningar är den här. Den, alltså, för att vi smakade ju den här gårdchips först. Och då tänkte jag brunt smör. Jag tyckte inte den var så goda. Så då hade jag... För jag hade ju ganska stora förväntningar på den, min favorit. Innan. Men sen, så när jag hade smakat gårdchipsen, då bara, min besvikelse. Och sen så vann de ändå. Ja, det var bra. Ja.
Men om ni gillar att kolla när vi testar nyheter eller våra videos överlag. Jag gillar att testa nyheter. Då ska ni klicka tumme upp. Eller snacka. Och kommentera om det går. Annars får ni kommentera på Insta. Skriva till oss där. Prenumerera. Ja. Slå på ringklockan så missar ni ingenting. På Instagram heter vi då Mira Victoria Lammy. Följ oss gärna där också. Så. Vi släpper nya videos på fredag. Fredagar klockan 2. Exakt. Ibland kommer det någon extra och då är det tisdag klockan 2. Ja. Ha det bra. Ses snart igen. Hejdå. Hejdå.